Vet ni vad det är för dag idag? Ja. Tisdag. Det är tisdag. Tisdag. Men vet du vad mamma och pappa tänkte idag? Ja. Att idag får det vara ja-dagen. Vet du vad det betyder? Men nu är det. Att mamma och pappa kommer att säga ja till allt ni frågar. Allt som vi kan göra hemma i Röda huset. Är du med på vad mamma sa? Att idag är det ja-dagen. Okej. Vet du vad det betyder då? Ja. Riktigt Laris. Ja. Vet du vad det betyder? Ja. Mamma och pappa kommer säga ja till allt som händer idag. Här inne i Röda huset. Mamma! Börjar du överraska? Överraskning? Ja. Ja. Va? Ja, kanske. Det är en överraskning. Nu måste man ju säga ja här. Ja. Är du redo för ja-dagen? Efter frukosten då? Vad vill man ha efter frukosten att äta? Skulle du vilja äta den? Ja. Två glassar och två godis. Oj, du snappar upp det här fort hur man ska göra. Ja, det där blir bäst. Jag tar två glassar och två godisar. Okej. Okay. Vet du vad? Gå och hämta glassar och godis då. Jag vill inte. Vill du också en glass? Vad vi gett oss in på? Jag vet inte, men de hasslar oss direkt. Jag vill få den här. Den här kaffen. Tror ni inte det? Oh. Välkommen tillbaka till en ny vlogg i alla fall. Oh, vi babbar, som ni kanske märker. Och vi ville också göra någonting roligt idag. Vi babbade igår också. Och ja, därav ja-dagen. Vi får se hur det går. Men än så länge känns det faktiskt typ befriande att säga ja. För att annars så säger man ju bara nej hela tiden. Det är det enda man säger. Det är det enda ordet man använder, känns det som. Så att idag är det ja-dagen. Så jag ska sluppa in en kaffe. Jag ska försöka göra mig lite fräsch. Ikväll tänkte jag att jag skulle kanske göra en liten glow-up. Antingen ikväll eller imorgon. I need this. I need some color and I need some tan. Okej? Okay? Så att, men... Tills dess så försöker vi fixa upp det med lite makeup. Så kör vi ja-dagen. Ja, hörni, som sagt. Jag sveper några koppar, så kör vi. Ska jag lämna er här då? Nej, du kan vara här, pappa. Okej. Men jag får inte pappa gå ut och fixa lite där ute då? Åh! Ska jag släcka lite eller? Nej, tack. Ska du ha så här ljust? Nej. Ska jag släcka lite? Ja. Ha det så mysigt då? Så mysigt. Du, en fråga. Ja. Vad är det du ville att jag skulle hämta? Jag hörde det. Min ninja dräkt. Och jag ska ha din gröna hatt, mamma. Och cowboydräkten. Ja. För det här har ju ni tjatat på mig om länge nu. Ända sedan Halloween slutade. Ja. Så vill ni... Vad håller du på att varva min boj här? Men jag vill ha dem på. Då vill ni ha dem på. Ja. Okej, då måste mamma upp på vinden och hämta det. Ja. För idag, vad är det för dag idag? Tisdag, men... Ja-dagen. Men mamma, min cowboydräkt i mitt sovrum. Jag tror faktiskt att den också är uppe på vinden. Nej, mamma får gå in kom. I Halloween-lådan. Ja, men mamma, du måste säga kom. Ja, kom. Jag tror liksom inte att den är där. Jo, den andra ska. Titta, där uppe. Där är lite för liten. Där uppe, där. Men
det här är ju toppen. Då behöver inte mamma hämta det på vinden. Det är bara ninjadräkten jag behöver hämta. Ja. Oj, den är stegen. Ja, mamma går upp för mamma vet vart den finns. Ja, och pappa vet. Nej, pappa vet inte. Mamma vet. Ja, vi får stå här och vänta dit på stegen. Går det bra där uppe, mamma? Här kan du stå, blir det mig? Då måste du ha det i. Mamma! Hittade du Halloween-lådan? Ja. Jag måste akta. Akta dig. Hittade du Halloween-lådan? Ja! Ge mig den! Ninja Dritt, leverans. Cowboy. Cool. Och jag är mig också cool. Du är läskig ju. Va? Vad hände? Hur jag bara, det var där. Lunch. Gårdagens rester. Pulled pork aktigt typ, eller? Du har plejtat till dig. Jag ser att du har plejtat. Vad fint och gott. Erik är ute med grabbarna nu och kör lite fyrhjuling. Jag tänker att jag och Lara tar en liten kort promenad bara så att vi kan få lite frisk luft och sova lite i vagnen istället för att sova inne idag. I det här magiska vädret, ni ser ju solen glimtar här mellan träden. Och det är inte så kallt då. Det är väldigt skönt. Men hon är ingen vagn. Fantast. Men när hon väl somnar så sover hon liksom jättegott i vagnen. Eller hur, älskling? De har inte liksom testat oss något mer idag. Nej. Va? Det var väldigt spännande. Jag vet inte, liksom, jag tror det var väldigt kul där ifrån början att de fick äta glass och lite godis till frukost. Nu får vi på bärs, det är en barnprogram. Vad bra, Lara. Vad kul. Jag håller på att vänta kundtjänst här till en sak. Och vi håller på att förbereda lite middag. Vi ska äta pad thai. Och det är det här vi ska... Vi ska i alla fall göra pad thai ikväll. Så vi håller på att förbereda lite. Och det är det här receptet som vi har gjort nu flera gånger. Jag länkar det i beskrivningen. Ni måste testa om ni gillar pad thai. Så det blir väldigt, väldigt gott. Sen ska jag och Fredrik ha en myskväll ikväll. Jag tycker ändå att vi förtjänar att ha en myskväll idag när vi har varit så snälla mot dem idag. Det snälla, men att de har fått göra precis vad de vill hela dagen. Ja. Så då krävs det en myskväll. Nu har barnen slocknat. Vi har kört lite Mario Kart här nu på eftermiddagen. Eller eftermiddagen. Det gör vi alltid som standard. Men nu har jag plockat fram lite mys här. Och ni vet ju att Valentine's, alltså alla hjärtans dag, den stundar. Den är snart här och det är en dag för alla. Fylld med kärlek. Vare sig du är singel eller i ett förhållande eller småbarnsmamma som jag är. Alltså, det är för alla. Det är tisdag idag, men jag tänker att vi ska duka fram lite gottis. Och vår huvudstjärna vid denna gottis är Pandy's Sweethearts. Som nu kommer i en limited edition Valentine's box. 150 gram godis, 3 gram socker. Alltså hör och häpna.
3 gram socker. Handys vision är att vi ska kunna liksom gotta oss Monday to Sunday. Och det kan vi ju verkligen göra med dessa underbara sweethearts med smak av hallon. Har ni inte smakat dem här, lova mig att testa. För att jag är ju en snacksare, alltså av dess rang, det vet ni. Jag älskar allt som är sött och surt och ja. Och de här är så goda, alltså koden. Just det, jag har en kod till er på Meds. Mimmi15 ger er 15% rabatt på hela Pandys sortiment. Och de har ju inte bara sweethearts. Det här är dock en svinbra, kanske alla hjärtans dag, present till dig själv eller till någon du älskar. Eller till någon du känner såhär, vi ska spendera alla hjärtans dag ihop. You better buckle up with some of these. Så klicka in på Meds, använd min kod Mimmi15. Och som sagt, Penny har inte bara sweethearts än, det var det jag skulle komma till. De har så mycket mer i deras sortiment. De har dryck, de har små goda så här chokladkex bars som jag dör för. Alltså de är så goda. Men de här, de toppar som mina favoriter. Och deras peachgodisar också. Men jag tänker att vi inte bara ska ha sweethearts än, utan vi ska duka fram lite ost och kex också. Fredrik har tagit en dusch nu, det är därför jag liksom så här viskar lite grann. För att jag tänker att vi ska ha en liten myskväll. Som sagt, för att vi har haft en fantastisk dag med barnen, men det har varit lite, ja, vi är inne på vad dag, inte vet jag, 3, 4, ja, ni fattar. Vi behöver lite extra mys och då planerar vi att, eller planerar jag, att vi ska ha lite alla hjärtans dag mys så här i förhand. Vi bokar fram, dukar upp, myser till lite, tänder ljus, kommer in i stämning. Vad tror ni? Och man skulle ju verkligen kunna säga det med Pandy Sweetheart. Less sugar, more love. Exakt som det står där. Ozark på Netflix, har ni inte sett den, se den. Och äter lite sweethearts och lite ost och cakes. Det sjukaste med de här, de känns så sockriga. Men de är inte det. 3 gram socker på 150 gram godis. Det är för mig helt vrickat hur det kan smaka så gott. Och som sagt, med Pandy kan vi bara snacksa Monday to Sunday. Mm, love it. Glöm inte min kod på Meds, Mimmi15, som ger 15% rabatt på hela Pandys sortiment. Nu ska kalla hit Fredrik, sätta på Ozark, njuta av pre-Valentine kväll. Det här är lyx i vardagen. Man måste ha lite lyx i vardagen. Kom! Ozark och mys. Mysigt du har gjort det. Eller hur? Gos! Jättegosigt. Men idag är inte den här dagen. Nej, vi har pre-Valentine. Behöver vi inte fira Valentine då? Nej. Jo, Valentine är ju för alla. Wow. Ja, god morgon då. Alltså jag tänker ju så här, jag sa ju till er, jag behöver en glow up. Och jag tänker att nu fixar vi äntligen en glow up. Jag har inte duschat mitt hår på, ja, jag vill inte ens säga hur länge det har varit faktiskt. Men jag behöver verkligen lägga i lite färg i det här. Så jag tänker att jag ska färga min botten. Dra ut lite mörkt på längderna, vissa partier. Jag klippte ju av det här för inte så länge sedan. Jag är faktiskt jättenöjd med längden som är nu. Jag tycker den känns jättetrevlig. Jag saknar mitt långa hår ganska mycket, men eftersom jag har blekt det så mycket nu här förra året så var det verkligen superslitet. Så nu känner jag bara att jag vill bara få tillbaka mitt naturliga, långa, friska hår som jag hade här för ett tag sedan. Och vi hade en sån himla mysig kväll igår, jag och Fredrik. Det var verkligen
välbehövligt att få sätta sig ner och äta lite gott och mysa lite. Men som sagt, bottenfärg, och ni ser, jag är superblek. Jag behöver verkligen få med en tan. Så jag låste in mig här. Fredrik ute med alla barnen. Jag sa det, jag bara, jag behöver låsa in mig. Jag behöver låsa in mig för att få lite glow. Ja, så att jag tar och blandar lite för att få upp lite fräschhet i det här. Vad tror ni? Jag tror det. Jag önskar att det här att ni kunde svara. Ja, Mimmi, det blir jättebra idé. Jag tror verkligen på det. För kör ni live på Instagram. Hade ni velat sett det? Vandusch, raka benen, skrubba mig, håret är tvättat. Det ska bli jättespännande att se när vi fannar det sen. Men jag tänker att jag måste ha lite tan som sagt. Och jag kör bara dekoltaget och ansiktet just nu. Jag pallar inte hela kroppen. Plus att vi ska typ ut och leka. Så det känns inte lägligt att smörja hela kroppen med mousse när man ska ut och leka. Men ansiktet och dekoltaget är totally fine. Shiny, shiny. Inte jättestor skillnad. Men botten, för att få djupet. Jag drog ju ner lite mörkare precis här. Känns jättefräsch. Ninja idag igen. Är du det? Ja. Ja, och det är pad thai idag igen. Rester. Och bästa en cowboy. Som finns. Och en cowboy. Ja, Lorenz är cowboy. Mamma, kan du vända kameran? Ska jag visa dig? Jag kan absolut göra det. Jag skulle bara säga att vi ska äta pad thai. Och sen ska vi gå ut och leka 24-juling. Ja. Vilka härliga presenter ni har fått av mormor och morfar. Min mormor och morfar var förbi med grabbarnas julklappar. Ursäkta bakgrundsljudet just nu. Vi har inte träffats här sen jul, för att vi har varit sjuka i omgångar och de... Ja, vi har inte kunnat träffats. Det blir fight. Lara vill också ha en. Hon fick en annan grej. Vi har ju varit ute nu här på förmiddagen. Nu är klockan 10:05. Men som sagt, vi var ute och körde fyrhjuling och myste och lekte medan Lara sov här inne. Och vi tänker faktiskt att vi ska beställa lite mat ikväll. Det var länge sedan vi beställde mat. Visst var det det? Det känns som det. Du har ju varit årets kock. Ja, jag har tagit över kockandet här hemma nu i några veckor. Jag längtar tills du kommer tillbaka här. Du gjorde en burrito här för någon dag sedan. Men annars så är det ju jag som har lagat. Mm. Jag är inte van med det. Det är bättre om Fredrik lagar. Det blir mycket, mycket godare idag. Men vi ska bara, som sagt, beställa ikväll. Och de där robotarna. Mormor och morfar. Tyckte inte att vi hade tillräckligt med ljud här hemma. Men nu ser inte det mitt hår. Väldigt här. Ser väldigt frisk ut. Och hälsosamt. Men jag tänker i alla fall att jag ska beställa en sallad. Den är inte supergod från minikrogen. Men den är ändå helt okej. Fredrik ska beställa, vad skulle du beställa? Skinkrulle? Jag tror det. Ja, det är också lite udda val. Men det kan ju gott. Ja. Ja. Det är så nyttigt nu. Ja, just det. Fredrik är nyttigt nu. Men ja, så det blir väldigt gott att få lite hämtmat ikväll. Imorgon så är vi åter tillbaka till förskolan. Efter... Imorgon då? Ja.
Efter kokandet. Då blir det Halloween. Nej, imorgon är inte Halloween. Så imorgon är back to building. Du har stått still här nu ett tag och det börjar klia i våra fingrar. Plus att vi känner att vi är lite stressade. För vi har kommit på lite grejer vi ska göra här i köket också. Har man inte att göra så skaffar man sig att göra. Nu ringer vi och beställer mat och äter. Jag vet inte om jag fick med det, men jag vann 2 gånger över Fredrik. Men jag vet att minneskortet slutade här, så att, ja, finns det inte på film så har det inte hänt, eller vad säger du? Jag önskar bara att jag fick med, men ja, skitsamma. Vet ni, jag tänker att vi ska ta och avsluta vloggen. Hoppas ni tyckte det var härligt att hänga med, och ja, att ni gillar det ni ser helt enkelt. Gör ni det? Tumma upp och prenumerera. Glöm inte heller min rabattkod MIMMI15 på hela Pandys sortiment hos Meds. Jag länkar allting nere i beskrivningen så kan ni bara klicka er in och beställa hem en sån här Valentine's box eller vad ni nu vill från Pandys sortiment. Som sagt, det gäller på alltihopa. Vi ses, eller hur? Vi ses. Imorgon är det back to building. Imorgon är det dags att kavla upp armarna och bli stark och kötta dunderkåken igen. Ta hand om er. Puss!